Hej, Patrik Gapp här från Sportform Center. Idag tänkte jag visa en kanonbra övning för dig som värmer upp musklerna kring höft och ben och även mage. Det enda du behöver ha är ett litet sånt här gummiband. Så att den är väldigt enkel att göra. Jag brukar ge den till alla mina idrottare, framförallt kanske fotbollsspelare, innebandyspelare och så vidare som gör mycket löpningar och mycket såna här sidoförflyttningar och snabba liksom vändningar och start och stopp. Så då är det bra att vara liksom uppvärmd där ordentligt. Den funkar även som en styrkeövning vid rehab och så vidare om du har haft något problem. Så. Som sagt, det enda du behöver är ett gummiband. Det gummibandet sätter jag på fötterna så här. Sen går övningen ut så att jag ska ligga ner här. Trycka svanken mot backen så jag måste aktivt liksom spänna magen. Och sen ska jag ha kvar ena benet här. Och sen ska jag pressa bak med det benet. Och så komma tillbaks. Så pressar jag andra. Och kommer tillbaks. Svanken har jag mot backen hela tiden. Se till så att det här benet liksom inte flyttar sig. Det får varken flytta sig att det följer med. Eller att jag aktivt drar emot mig så, utan jag ska försöka ha det på samma ställe. Så ibland kan man sätta en liten hand här så jag känner att jag liksom behåller kontrollen där på benet. Vad jobbigt då. Så pressar, håller emot. Pressar och håller emot. Alltså en fiffig liten övning som är väldigt enkel att göra. Svanken mot backen, 90 grader i knävinkeln, behåll knät på samma ställe hela tiden, pressa ut ena benet, pressa ut andra benet. Jag brukar göra någonstans mellan 10-20 repetitioner per ben med bibehållen teknik. Så här är det viktigt, kvalitet före kvantitet, superviktigt. Testa jättegärna den här innan dina träningspass, se om det ger någon effekt. Om du gillar övningen, ge den jättegärna en tumme upp på YouTube, jag är superglad. Och kom ihåg att prenumerera för det kommer flera såna här övningar inom kort. Ha det så gott. Träna hårt.